Vill du inte spela något för mig? Vad ska jag spela? Army! Du tycker inte om min repertoar. Och du tycker inte om min. Vill du att dörrarna ska stå öppna? Jag tycker det är varmt. Låt hon stå då. Ja. Varför röker du inte? Därför att jag inte mår särskilt bra av det. Och en rök svagare då? Det är din enda glädje. Glädje? Vad är det för något? Jag frågar inte mig, jag är lika okunnig som du. Vill du inte ha din whisky? Nej. Ska vänta lite med den. Vad blir det till middag? Nu ska jag veta det. Skulle inte makrillen börja snart? Det är höst. Ja, det är höst. Ute och inne. Men oavsett den hösten åtföljande kölden ute och inne så skulle en halstrad makrill med en citronskiva samt ett glas vit bourgogne inte vara alldeles att förakta här. Nu blev du vältalig. Har vi någon vit bourgogne kvar i vinkällan? Jag vet inte att vi på 5 år haft någon vinkällare. Du vet ju ingenting. Vi måste emellertid förbereda vårt silverbröllop. Ska du verkligen fira det? Naturligtvis. Det vore naturligare om vi dolde vårt elände. Vårt 25-åriga elände. Kära Alice, eländigt har det varit. Men vi har haft roligt också. Stundtals. Man får begagna den korta tiden, för sen är det slut. Är det slut? Det är slut! Om det vore så här! Det är så mycket som att köra ut på en skottkärra och lägga på trädgårdslandet. Slut! Och så mycket bråk för ett trädgårdsland! Ja, så är det. Så mycket bråk. Så är det. Har du fått posten? Ja. Räkningar? Ja då. Många? Se efter själv, jag ser ju inte längre. Vad är det med ögonen? Jag vet inte vad det är med ögonen. Ålderdomen. Jag? Ja, inte jag. Kan du betala dem då? Ja, det kan jag, men inte nu. Sen alltså. Ja. Om ett år. När du har fått avsked och en liten pension. Och det är för sent. Sen när sjukdomen kommer igen. Sjukdomen? Jag har aldrig varit sjuk. Jag har varit illamående en gång. Jag kan leva i 20 år. Läkaren menar annat. Läkaren? Ja, men skulle annars kunna ha någon grundad mening om en sjukdom? Ja, jag har ju ingen sjukdom. Har du aldrig haft, kommer du aldrig att få. Jag kommer dö knallfall med stövlarna på. Apropå doktor. Du vet att han har bjudning ikväll. Men sen då, vi är inte bjudna. Eftersom vi inte umgås med doktors. Och vi umgås inte med doktors därför att vi inte vill, därför att jag föraktar dem, därför att de är pack. Men det säger du om alla människor. Men för att alla människor är pack. Ja, utom du. Ja, för jag har uppfört mig anständigt under alla livets skeden och därför är jag inte pack. Ska vi spela kort? Låt gå. Jag föraktar dem allihop. Officersfruarna är vi prickade i alla fall.
Men sen då, vi håller ju aldrig några bjudningar så det märks ju inte. Jag kan vara ensam, har alltid varit. Jag också. Men barnen. Barnen växer upp utan umgänge. Det får de söka själva i stan. Ja. Den tog jag. Nej, det var 8 och 5 är 15 va? Nej, det där är 6 och 8. 6 och 8 är... Nej, det är 14. 14. Ja, 6 och 8 är 14. Ja. Jag har glömt räkna också. Ja. Ja. Och 2 gör 16. Du ska ge. Du är trött. Nej, jag är inte alls trött. Man hör musiken ända hit. Tror du Kurt är bjuden med? Han kom i morse. Så han har hunnit få fram fracken. Fastän han inte hunnit avlägga visit hos oss. Karantänmästare? Ska det bli karantän här? Mm. Ja. Han är i alla fall min kusin. Jag har en gång burit samma namn som han. Vi var ju ingen nära. Ja. Låt nu min familj vara i fred. Ska vi börja? Är karantänmästaren läkare? Nej. Han är bara en slags civil förvaltare. Eller assistent. Det blev ju aldrig någonting av Kurt. Han var en stackare. Som har kostat mig slantar, ja. Och när han gick ut från hustru och barn så blev han ärelös dessutom. Inte för det så blev sträng! Han, det blev han ju! Vad han sen har för sig i Amerika. Va? Jag kan inte säga att jag längtar efter honom, det gör jag inte. Men visst, det var en hygglig trick och jag tyckte om att resonera med honom. Ja, det är därför att han var så eftergiven. Nej, eftergiven eller inte, det var en människa som man kunde prata med. Här på ön finns ju inte en människa som förstår vad jag säger ens. Det är ett samfund av idioter. Ja, det är ju konstigt. Vad är det som är så konstigt? Ja, att Kurt skulle komma just till vårt silverbröllop. Ja, Vad är det som är konstigt? Ja, du menar. Ja, det var han som förde oss samman. Eller gifte bort dig, som de sa. Gjorde han inte jo, det? Jo, visst gjorde han det. Det var en sån där idé han fick. Om den var så god, det överlåter jag åt dig. Lättsinnigt påhitt. Ja, som vi har fått sota för, inte han. Ja, tänk om jag hade varit kvar vid teatern. Jag har alla mina väninnor, de är storheter nu. Sist så där, ja. Då ska jag ta med dagens första gråd. Skulle du ha en slå här att sätta foten på? Man kunde drömma sig vara i Köpenhamn. På American Bar. Vi ska låta göra en slå så det kan påminna om Köpenhamn. Det här var ändå våra bästa stunder. Mr. Nims. Namara, Anapomus. Tack! Nej, jag minns Tivolis konsert. Du har så hög smak du. Borde väl glädja dig att du har en fru med smak. Det gör du också. Ibland, så, när du behöver skryta med henne. Du måste dansa och stoppa kanske. Det var inte igår som jag dansade. Skulle du orka med igen? Ännu? Ja. Du vill inte dansa. Du som jag. Jag är ju 10 år yngre än du. Ja, det är samma hos dig eftersom kvinnan ska vara 10 år yngre. Nej, du är en gubbe. Jag är en gubbe. Ja, du är en gubbe. Jag är i mina bästa år. Ja, ja visst. Du kan ju vara charmant när du sätter till mot andra. Men du är inte klok. Ja, men skratta lite för mig. Skratta. Skratta lite för mig. Snart har jag glömt att skratta. Men det ska man aldrig glömma. Det är så tråkigt ändå. Ja, inte du roligt. Nej, det är det inte. Du vill inte spela mer? Nej, det tråkar ut mig fullständigt. Vet du att det retar mig i alla fall?
att min kusin, nya karantänmästaren, först går till våra ovänner. Så är det då? Jag hör att han blir rik. Så? Ja. En rik släkting? Du är den första i den här familjen. I din familj kanske, i min har vi haft många rika. Nå, har han kommit över pengar så är han väl rättfärdig, men jag ska hålla honom i schack. Sluta gäspa! Vad ska jag göra? Märker du inte att du varenda dag säger exakt samma sak? När du kommer med din gamla goda replik, i min familj har vi haft många rika. Då ska jag komma med min gamla goda replik. De är inte så rika, men när jag har sagt så 500 gånger, så gäspar jag istället. Min gäst kan nog betyda att jag inte orkar prata om det. Eller så betyder det nu. Du har fullständigt rätt, min älskade Anders. Du har rätt! Du har rätt! Eller så betyder det nu, slutar vi. Du är riktigt älskvärd ikväll. Är det inte mat snart? Vet du att doktorn har beställt supén från Grand Hotel i stan? Nej. Du har de hjälpa. Tack! Visste du att hjälpen är den finaste fågeln? Fast den där, det är satans barbari att steka honom i fläsk. Tala om mat. Om vin då? Vad tror du de där barbarerna dricker till sin hjälp? Vill att jag ska spela för dig? Ja, om du kunde låta bli dina klagovisor och dina sorgemarscher. Det låter nämligen som tendensmusik. Jag lägger ju alltid text under. Hör så olyckliga är, miau, miau. Hör en sån ryslig man jag har, brum, brum, brum. Ack, om man ändå föll död ner, glädje, trumpeter, fanfarer, champagne, galopp. Apropå... Champagne. Har vi inte två flaskor kvar i källaren? Ska vi ta upp dem? Låtsas att vi har främmande. Ja. Nej, vi ska inte det. För de är mina. Jag har fått dem själv. Alltid ekonom. Nej, du är alltid snål mot din fru åtminstone. Ja. Då vet jag inte vad jag ska hitta på nu. Ska jag dansa för dig? Nej, tack. Du är nog ute vid dansen. Vi skulle ha en väninna här i huset. Tack. Du borde ha en vän i huset. Tack. Det är prövat. Till ömsesidig missbelåtenhet. Men det är intressant, va? Som experiment. Alltså snart en främmande kom i huset. Så blev vi lite lyckliga. Till att börja med. Ja, men sen. Tala inte om det. Vem kan det vara så sen? Ja, det vet ju inte jag. Kristin brukar inte knacka. Jag vill gå och öppna då. Jag vill gå och öppna då. Ropa inte kom in. Låter som en verkstad. Du tycker inte om verkstäder. Nu se! Det är kund! Skämmen och se, det var något roligt! Det är kund som kommer på mig! Se, här har vi honom, förrädaren! Stora famnen, gamle gosse. Välkommen, välkommen. Åh, Kurt! Välkommen i mitt hus! Åh, tack. Åh, det var länge sedan vi såg varandra. Ja, det är 15 år sedan. Jag vet, vi har blivit gamla. Åh, Kurt är så lik tycker jag.
Sitt! Sitt! Varsågod, sitt! Allra först, är här bortlovat ikvällen? Jag är bjuden till doktorns. Ja, men jag har inte lovat att komma. Nej, men då stannar du hos dina släktingar. Ja, det tycks ju vara det naturligaste. Men doktorn är liksom min chef och jag får problem sen. Det förstår jag inte alls. Jag har aldrig varit rädd för mina chefer. Rädd eller inte, problemen visar sig lika fullt. Jag förstår inte vad du säger överhuvudtaget. Hur du nöjd med det där, här på ön är jag som är chef. Håller bakom mig bara så händer inget. Men tyst nu, Edgar. Oavsett chefer så stannar du hos oss. Det ska man ju finna både passande och korrekt. Ja, då får det bli så. Jag är i synnerhet som jag tycker man var välkommen här. Varför skulle du inte vara välkommen? Vi har väl inget oavklarat. Vad skulle det vara? Ja, du var lite slarvig. Men du var ljum. Det där har jag glömt. Jag är inte långsint. Nå, Kurt. Du har ju varit ute i vida världen. Ja. Och nu hamnar jag hos er. Som vi gifte ihop för 25 år sedan. Nej, så var det inte. Nej, men det gör ingenting. Det är roligt att se att ni har hållit ihop i 25 år. Ja, vi dras med. Ja, ibland har det varit lite si och så. Men Alice har inte haft att beklaga sig. Pengarna har strömmat både hit och dit. Du visste kanske inte det att jag är en berömd författare numera. Läroboksförfattare. Jo, jag minns att du gav ut en gevärslära som gick bra. Men används den fortfarande i krigsskolan? Ja, den används. Den står sig fortfarande som nummer uno. Ja, det är visserligen sant att de har försökt sticka undan den med en som är nyare och som visserligen läses nu, men som är komplett värdelös. Så är det med den saken. Ni har rest utlandet har jag hört. Ja, vi har varit Köpenhamn, 5 gånger, tänkte jag. Ser du ut som jag tog Alice från teatern? Tog du? Jag tog dig som en hustru ska tas. Åh, så modig du har blivit. Men som jag sen då fick äta upp att jag hade hindrat hennes lysande teaterbana, så fick jag då som straff lov att föra henne till Köpenhamn. Och det har jag hållit, ärligt, 5 gånger har vi varit där. 5 gånger. Har du varit i Köpenhamn? Nej, jag har mest varit i Amerika. Åh fan, Amerika. Det är visst något rysligt busland, va? Ja, det är ju inte Köpenhamn. Har du hört något från dina barn? Nej. Förlåt mig. Men var det inte obetänksamt att lämna dem sådär? Men jag lämnade dem inte. Rätten dömde dem till moden. Det ska vi inte tala om nu. Jag tycker nog att det var gott att du kom ur det där med livet i behåll. Hur mår dina barn? Jo, tack. De går i skolan i stan. De är snart fullvuxna. Duktiga unga. Lysande. I synnerhet pojken. Han har ett briljant huvud. Briljant, säg det. Säg det. Briljant. Briljant. Tycker du också det? Ja. Han är ett ämne för generalstaben. Nej, om de tar emot honom. Honom! Oh, han kommer gå rakt upp och bli krigsminister på krigsministeriet. Ja, från det ena till det andra. Det ska ju bli karantän här. Ja. Pesten, kolera och där. Och ja, doktorn ska ju bli min chef som ni vet. Hur någon kar är han, doktorn? Kar? Ja. Men det är ingen kar. Det är en ointelligent skurk. Det var ju högst obehagligt för mig. Men fullt så farligt är det inte som Edgar säger, men jag kan inte neka att han är osympatisk. Det ska en skurke. Det är de andra också för den delen. Telegrafisten, postiljonen, lotsen och vad heter den andra fan? Borgmästaren. Det är skurka allihop. Det är därför jag inte umgås med dem. Är du osams med allesammans? Jag är osams med allesammans, ja. Det är faktiskt sanningen, Kurt. Man kan inte umgås med de här människorna. Det är som landets alla tyranner har blivit sända just till denna ö att spärras in här. Ja, verkligen. Var det där en anspelning på mig? Var det en anspelning på mig? Jag är ingen tyrann.
Åtminstone inte i mitt eget hem. Nej, vakta dig. Du ska inte höra på vad hon säger. Jag är den bästa maken som finns och gumman är den godaste gumman i världen. Så är det. Ja. Kurt kanske vill ha någonting att dricka? Nej, tack. Det är bra. Har vi blivit... Lite måttlig bara. America. Ja. Alice. How do you do? Hello, my name is Alice. Så, helvete och motlig. Karl ska stå för en bägare, annars får det vara. Får jag bara återgå till grannarna här på ön? Min ställning sätter ju mig i beröring med alla och det kan bli svårt att navigera. Men även om man inte vill bli indragen så dras man ändå in i folks intriger. Så att, Kurt, ja. Gå till dem. Till oss kommer du alltid igen. Ja, för här har vi uppriktiga vänner. Är det inte hemskt att sitta ensamma mitt bland ovänner som ni? Ja, roligt är det inte. Jag tycker inte alls att det är hemskt. Jag har bara haft ovänner hela mitt liv. De har hjälpt mig fram istället för att skada mig. Jag kan med gott samvete säga att en dag jag dör, par saker jag äger, har jag fått slå mig fram till själv. Jag har inte tagit någonting till skäms. Så är det. Edgars barn har inte gått på rosor. Nej, det har inte med fan inte. Den har gått på törnen och stenar. Flintstenar. Men Kurre. Den egna kraften. Känner du den? Ja, dess otillräcklighet lärde jag minns för 10 år sedan. Alltså, då är du en stackare. Edgar. Då är jag en stackare om man inte har den egna kraften. Ja, det är visserligen sant att när mekaniken väl har sagt upp sitt så är det bara så mycket som att köra ut på en skottkärra och lägga på trädgårdslandet. Men så länge mekaniken fungerar så är det bara att sparka och slå med händer och fötter så länge tygen håller. Det är min livsfilosofi det. Ja, du är rolig att lyssna på. Du tycker jag är rolig, ja. Men du tror inte att det är så. Nej, det tror jag inte. Du kan tala om för det, så är det i alla fall. Du stannar till kvällen. Ja, tack. Men det blir mycket enkelt. Det blir bra så. Kurt, nu är så anspråkslös du. Jag kunde se hur barometern faller här. Jag kände det på mig. Han är nervös. Vad är det middag snart? Jo då, jag ska precis gå ordna med det nu. Sitt ni här och filosofera. Säg inte emot honom för då blir han på dåligt humör. Och fråga inte varför han inte blev major. Ser du till att laga något riktigt gott, gumman? Ja, ge mig pengarna ska du nog få. Pengar. Det är så mycket tjat om pengar i den här familjen så jag till slut inbillar mig bara en portmonnä. Känner du till det? Ja, jo. Men med enda skillnaden är att jag trodde det var en plånbok. Ja. Du har haft såna kvinnor. Ja. Nej, men jag har haft tur i alla fall. Jag är en bra hustru. Hon är rejäl, trots allt. Trots allt? Ja, men trots allt. Ja. För hon har varit mig trogen, förstår du. Det är en bra maka. Bra med barnen. Du har funnits tillfällen där jag har förbannat dig att du gjorde så jag fick henne om halsen. Men det har jag inte. Tata! Du pratar smörja och glömmer bort saker som är obehagliga för dig att minnas. Sitt. Du känner mig. Jag är van att domdera och kommendera, men du blir inte ond på mig. Nej, inte alls. Men jag har ju inte skaffat dig din hustru. Det var ju tvärtom. Livet är konstigt i alla fall, tycker du inte det?
Jo, nog är det alltid. Att bli gammal. Roligt är det ju inte. Men det är intressant. Ja, jag har ingen ålder än. Ja, men det börjar kosta på. Alla ens bekanta dör. Man blir så ensam. Ja, lycklig är den som har en hustru att åldras tillsammans med. Lycklig? Ja, jo, jo. Det är klart. Barnen går ju också ifrån en. Du skulle inte ha gått ifrån dina. Men det gjorde jag ju inte. De tog sig ifrån dem. Men det var inte så. Jag tog det nu ändå. Det är glömt. Men ensam är du. Man vänjer sig väl, kära du. Kan man det? Kan man vänja sig vid allt? Kan man vänja sig vid att vara helt och hållet ensam också? Kan man vänja sig vid det? Ja, du ser ju mig. Vad har du gjort alla dessa 15 år? Vad är det för en fråga under dessa 15 år? Ja, men du lär ha kommit över pengar, va? Blivit rik och... Nej, rik är jag. Jag ska inte låna. Om du vill går det bra. Tack! Jag har min upp- och avskrivningsräkning i ordning. Här i huset får inget saknas. Den dagen vi gjorde det så gick hon sin väg. Nej. Nej, jo, säger jag. Kan du tänka dig att hon alltid passar på det där utan pengar? Bara för att få glädjen att överbevisa mig att jag kan ju inte försörja min familj. Men du hade ju stora inkomster, minns jag. Jag har stora inkomster, det har jag. Men det räcker ju inte så. Nej, men då är de ju inte stora enligt vanliga begrepp. Livet är konstigt i alla fall. Och vi också. Hela livet är konstigt. Helt enkelt rysligt. Hela livet är rysligt. Hela livet är rysligt, säg det. Va? Hela livet är rysligt, säg det. Hela livet är rysligt. Tycker du också det? För att du som tror på ett liv efter detta, blir det frid efterpå? Det blir nog kamp och stormar där med. Där med, ja. Om det finns något där. Eller är det då förintelsen? Tror du att förintelsen för sig går utan smärta? Jag kommer dö knall och fall utan smärta. Alltså det vet du? Ja, jag vet det. Jag vet. Edgar, du verkar inte speciellt nöjd med din tillvaro. Nöjd? Den dagen jag fick dö skulle jag vara nöjd. Men det kan du ju inte veta. Edgar, vad är det som händer här i huset? Va? Vad är det ni håller på med? Det luktar ju som giftiga tapeter. Man blir sjuk bara man kommer in. Jag skulle helst gå min väg om jag inte hade lovat alldeles att stanna. Nej, ligger lik under golven här. Det hatas ju så mycket så det är svårt att andas. Edgar? Edgar? Edgar! Sa du något? Ja, ser det du? Jaha. Jag trodde du var alldeles som... Alex! Kom fort! Vad är det? Jag vet inte, titta på honom. Ja, han är så där frånvarande ibland. Jag ska spela så vapna. Nej, inte så fett. Hör han, ser han. Nej, nu varken hör han eller ser. Och det säger du så lugnt. Alice, vad är det som händer här i huset? Ska fråga honom där. Honom där? Det är din man. Det är för mig en främmande. Han är lika främmande som för 25 år sedan. Jag vet ingenting om den mannen. Nej, men shh! Han kan ju höra det. Nej, nu hör han ingenting. Ursäkta mig, nu måste jag gå ut och se till mannarna. Är han sjuk? Jag vet inte. Har han tappat förståndet? Jag vet inte. Dricker han?
Han dricker, han skryter mer om det än han dricker faktiskt. Alice, nu sätter du dig och berättar. Vad ska jag säga? Att jag suttit i detta torn en mansålder, instängd, bevakad av en man som jag alltid har hatat. Och numera hatar så gränslöst att den dagen han dog skulle jag skratta högt i luften. Varför har ni inte skilt er? Vi skilde oss 2 gånger som förlovade och sedan dess har vi försökt att skiljas varenda dag som har gått. Men vi är hopsmiddag, vi kommer inte loss. Jo, en gång var vi skilda inomhus under 5 års tid. Nu kan bara döden skilja oss åt och det vet vi. Därför väntar vi honom som befriare. Men varför är ni så ensamma? Därför att han isolerar mig. Först utrotar han alla mina syskon i huset. Ja, han kallar det själv att utrota. Och sen mina väninnor och så andra. Men hans släktingar, de har du utrotat. Ja, naturligtvis. De höll ju på att ta livet av mig sedan de hade tagit heder och ära. Det här är ju fruktansvärt. Men Alice, varför ger han mest skulden för ett giftermål? Ska jag berätta hur det var? Du vet, Edgar och jag, vi var ju ungdomsvänner. Och när han såg dig första gången, då blev han förälskad. Och då kom han till mig och så var han med mäkla. Men då sa jag nej. Ja, för jag kände ditt tyranniska och grymma sinnelag, så därför varnade jag honom. Ja, och sen när han fortsatte vara efterhängsen, då skickade jag honom till din bror som mäklare. Jag tror vad du säger, men han har ljugit för sig själv alla dessa år. Nu kan du aldrig få honom på andra tankar. Då får han väl skylla på mig om det kan lindra hans kval. Det är för mycket. Nej, jag är van. Men det som grämmer mig mest är hans orättvisa beskyllningar att jag har övergivit mina barn. Det är ju sån han är. Han säger vad han tycker och sen tror han på det. Men vet du, dig tycks han hålla av. Mest för att du inte säger emot. Kurt, försök att inte tröttna på oss. Vet du, jag tror att du kommer igen för oss. Mycket lycklig stund. Jag tar det som ett tecken, rent av. Du får inte tröttna på oss, Kurt, för vi är bestämt de olyckligaste människor som finns på hela jorden. Jag har sett ett äktenskap på nära håll och det var fasansfullt. Men det här är ju nästan värre. Tycker du? Ja! Och vems fel är det? Alice, i samma som du slutar att fråga vems fel är det, så kommer du känna en lättnad. Jo, försök att ta det som ett faktum. En prövning som måste bäras. Jag kan inte, det är omöjligt! Nej, det är ohjälpligt. Stackars människor, vet du varför ni hatar varandra? Nej. Men det är det mest oresonliga hat. Utan grund. Utan ändamål, men det är också utan slut. Vet du varför han mest fruktar döden? För han är rädd, jag ska gifta om mig. Men då älskar han ju dig. Men kanske det, men det hindrar ju inte att han hatar mig. Nej, men det kallas för kärlekshatet. Ja, och det är från avgrunden. Tycker han om att du spelar för honom? Ja, men bara fula melodier. Ja, när han får höra dem så blir han besatt och så ska han dansa. Dansa han? Ja, han är lite lustig med honom. Alice, ja. Förlåt att jag frågar, men var är barnen? Ja, du vet kanske inte. Ja, 2 är döda. Har du gått igenom det också? Vad har jag inte gått igenom? Men de andra 2? I stan. De kunde inte vara kvar hemma. Han vände dem emot mig. Och du mot honom? Ja, naturligtvis. Och så blev det partibildning, röstvärvning, mutor. Och för att inte förstöra barnen så skildes vi från dem. Kurt, min vän.
du en söndag när du var förlovad och jag hade bjudit er till middag? Inte. Jo, men jag måste. Då, och när ni kom till middag så var vi borta och ni måste vända om. Ja, men ni var ju själva bortbjudna. Det är väl inget att tala om? Jo, men nyss när jag bjöd dig till middag så trodde jag att det fanns något i skafferiet. Men där fanns inget. Inte ens en bit bröd. Stackars Alice. Men snart när han kommer hem och vill ha äta och det inte finns något, då blir han ond. Du har aldrig sett honom ond. Gud, det är förnedring. Vill du låta mig gå ut och ordna detta? Nej, det finns ingenting att få här. Nej, men det är inte för min skull utan för hans och din. Vet du vad? Låt mig tänka ut någonting. Jag föreslår att vi dricker och så får jag hitta på någonting under tiden. Och du får försöka få honom på gott humör. Du kan ju spela för honom, vad strunt som helst. Se här, på mina händer. Ja. Ser du? Jag får skura, torka glas, elda, städa. Men ni har ju personal. Men personalen slutar ju jämt. Så vi är utanför det mesta. Hur ska jag komma ur detta? Detta med middagen och elden vill ta huset. Nej, inte så där. Havet vill stiga och ta bort oss. Det där vill jag inte höra på. Vad ska han säga? Vad ska han säga? Gå inte ifrån mig. Kära Alice, jag ska inte gå. Ja, men när du har gått. Har han slagit dig? För mig? Men då vet han att jag skulle ha gått. Någon stolthet får man ju hålla på. Jaha. Ja. Men vad gör vi nu då? Jag vet inte. Sådär ja. Nu är man ledig igen. Vad är det för väder ute? Det är halvstorm. Ja. Vill du att jag ska dansa för dig? Dansa? Ja. Du gör just det, du tycker om det. Du känner till det! Alice. Nu har du förtalat mig. Jag? Alice,
Tack, Marin. Mycket, mycket kärre än liknande. Är du sjuk? Ja, förlåt att jag inte är frisk. Ja, men vill du sköta dig? Det vill jag ju inte vilja. Nej, det kan du vara säker. Nu är stunden kommen som du har väntat på så länge. Nu dör jag. Som du aldrig trodde skulle komma. Var inte så ond på mig. Det här är inte klokt. Vad sa han? Palla på utan vidare. Ja, där har vi följderna av ditt gränslösa övermod. Kurt, kom hit och sätt dig vid min sida så är du vänlig och håll mig i handen. Kan du tänka dig? Jag sitter och faller på samma gång. Har du haft sådana anfall förut? Aldrig. Jag går till doktorn och talar med honom. Ja. Har han vårdat dig förr? Ja, har han. Då känner han ju din hälsa. Ja, ja. Vad snällt av dig, Kurt. Kom snart igen. Jag kommer så fort jag kan. Ja, han är snäll, Kurt. Ja. Så förändra. Ja, till sin fördel, tycker jag. Ja. Ja. Beklagar honom emellertid att han skulle hamna i vårt elände just nu. Ja, och lycka önska oss. Undrar hur han har det egentligen. Märkte du att han inte ville tala om sina förhållanden? Ja, jag märkte det, men jag tror ingen frågade honom heller. Tänk hans liv. Och så tänker du vårt. Jag undrar om alla människor har det likadant. Kanske. Men de talar inte om ett sånt. Ibland har jag trott att elände drar elände till sig. Det är därför de lyckliga skyr olyckan. Och det är därför vi aldrig får se annat än elände. Mm. Har du känt några lyckliga? Låt mig tänka. Nej. Jo! Ekmark. Säger du nej? Hon som opererades i fjol. Tjopp, tjopp, tjopp. Jaha, då vet jag inte. Von Kratz. Ja. Ja. Och hela familjen levde i idyll och välstånd och aktning. Med snälla barn och goda giftermål ända fram till 50. För då kom ju kusinen och begick brott med fängelse, så var det slut på den friden. Familjenamnet, det var ju vanära i varenda tidning, Kraftska mordet, kommer du väl ihåg? Herregud, barnen fick ta sig skolan och de kunde inte visa sig ute. Jag undrar vad jag har för sjukdom. Vad tror du? Hjärtat. Eller huvudet. Det känns. Det känns som om min själ vill flyga ut och lösa upp sig som ett rökmål. Middag! Detta är helvetet! Vet du vad jag anar? Mm. Kurt gick och kommer inte igen. Mm, det kan jag tro om honom. Det är som en förbannelse. Vad var det för slag? Ja, men ser du inte hur alla skyr oss? Det föraktar jag. Så här är det, min kära ägare. Doktorn känner ditt hjärta utantill. Hjärta? Ja, du har länge haft kalkhjärta. Stenhjärta! Ja. Och... Är det farligt? Alltså, det vill du säga... Det är farligt! Ja... Döden! Du måste iaktta stor försiktighet. Först cigarren bort. Och så visken bort. Så. Så. Och där på till sängs. Till sängs? Ja. Nej, det kan jag inte. Då kommer jag aldrig mer upp. Jag ligger här. Vad sa han mer? Ja, han var mycket vänlig och ville genast komma och kalla på honom. Vänlig? Den är klart. Han kommer till innanför dörren, det kan jag tala om.
Vad får jag äta? Nej, inte ikväll. Och de följande dagarna endast mjölk. Mjölk! Du kan inte ta min mat! Då får du lära dig. Nej, för jag är för gammal att lära. Nu är det här igen. Vad sa doktorn? Att han kan dö. Gud, vad du lovar. Där är Alice inte så där. Gå in och hämta kudde och filt så lägger jag honom här på golvet. Sen sitter jag på stolen hela natten. Och jag? Ja, du går och lägger det. Ja, din närvaro tycks ju förvärra hans tillstånd. Befall, jag lyder dig. Du menar väl med oss båda? Med båda, märk väl. Och jag går inte med i partistrider. Ja. De har lämnat mig de skurkarna. Du är inte så barnslig att du tror på helvetet. Tror inte du på det som är mitt i det? Det är bildlikt bara. Ja, men så verkligt som du skildrar ditt så utesluts ju varje tanke på bilder. Poetiska eller inte. Om du visste vilka kval jag genomlider. Ja, kroppsliga. Nej, det är inte kroppsligt. Nej, då är det väl andligt då, för något tredje gives ju inte. Jag vill inte dö. Nyss ville du förintelsen. Ja. Om den är smärtfri. Ja, men det är den ju inte. Är det här förintelsen då?
Det är början till den. Godnatt. Godnatt.